Ja, det är ju synd att man är för fet då. Jag var inne och köpte några jeans här nyss. Och hittade så jäkla mycket snygga skjortor. Men jag var för fet. Så att det skete. Hittade, skulle köpa 5 stycken annars. Jag tänkte ingenting med det. Nu är jag faktiskt lite vilse här. Nu ska vi se. Jag ska hitta tillbaka till hotellet. Jag är ganska nära. Men ja, så ser det ut. Och här har vi då Stenrik.